jag inte köra på en kundvagn med ett barn. I Sveriges värsta bilförare ikväll så testar vi vilka av våra 8 förare som kan bemästra vintern. Det är ingen god jul där heller. Vem, om någon, kan hantera stress? Och så ska vi släppa loss 8 av Sveriges absolut sämsta förare i den kanske mest överarbetade pedalhanteringsövningen någonsin. Ja just det, och så står det ju en ny bil på spel också. Mycket nöje! Sveriges värsta bilförare är inne på sin andra vecka och redan så har våra förare börjat visa upp sig från sina allra sämsta sidor. Alltså den reaktionstiden var över 2 sekunder. Ta det lugnt. Kör du på något eller? Oh. Oj, oj, oj. Jävlar. Vänta. Jävlar vad han flög! Meningen är att de ska bättra sig och då så småningom få juryns godkännande att åka hem tillsammans med ett fint pris och naturligtvis med sitt körkort tillbaka. Och juryn består av trafiklärarläraren Jeanette Gedbeck Hindenburg och racingexperten Patrik Butta Andersson. Det är alltså de här 2 som våra förare ska lyssna extra noga på, annars så riskerar de att bli hemskickade sist. Och det vill man väl inte? Nej, för han eller hon kommer vi att belöna med den mycket skamfyllda titeln Sveriges värsta bilförare. Vi drar igång den andra veckan med en riktig rysare till övning. Blixthalka. Minst en gång om året överraskar svensken av ett extremt väderfenomen som ofta tar oss på sängen. Jag pratar förstås om vinter. Därför ska våra förare idag drillas i övningen blixthalka. Ser att det har varit kallt ute i natt, det är is på rutorna och jag har ju min vana trogen bara skrapat precis där jag tittar ut så att sikten är lite så där. Meningen är att de ska ta sig igenom den här fläckvis halkiga banan utan att förstöra den mysiga julstämningen. Oj, där var det halt. Om man kör bil så gäller det att fokusera långt fram. Man kan inte hålla blicken precis bara framför motorhuven, för då kommer man att hamna där. Här gäller det för dem att ta ut svängen rätt rejält så att de kommer in med gott om plats. Skulle det vara så att man helt plötsligt får ett annat underlag så att greppet förändras, så kan man få lite panik och börja styra åt andra hållet. För man tycker att det börjar segla iväg åt det här hållet och då vrider jag och vrider och vrider så att hjulen står så här. Har man för mycket ratterslag så kommer det gå riktigt illa. När greppet förändras igen så säger det bara pang och så åker man. Och här är sista hala kurvan. Och här precis innan målgången så kommer de stöta på den här. Har de då struntat i att det är blixthalka, ja då blir det inga klappar i år. Så enkelt är det. Och ni som var med oss förra veckan, ni känner väl till att Johannes gärna sladdar runt när snön är framme. Jag vet inte hur det kommer gå, men där är vi Ica Maxi brukar vi sladda ibland och det går skitbra tycker jag. Åh gud, hoppas det går undan, jag måste pissa. Våra förare har fått tydliga och enkla instruktioner. Ta er igenom banan på så kort tid som möjligt utan att riva våra hinder. Johannes som kan det här med rally, ja, han har i alla fall sett en hel del på TV. Han klarar första kurvan så här. Ja, det var ju lite fel. Jävlar vad du är kass. Så, nu tar vi julklampar. Han har också sett många filmer där folk använder handbromsen för att ta sig runt svängar. Men frågan är om man har sett det här förut. Nej. Blir det aldrig halt på Gotland, Johannes? Nej, inte så halt. Inte så halt? Nej. Freddan, yeah. Har en hel del erfarenhet av att köra på halt väglag. Ja, inte med bil då. Jag har cyklat på sämre väglag, vilket har resulterat i att jag har fått ett ärr för livet som sitter här. Snösenorio.
Ja, det här är inte bara en ny övning idag utan också en helt ny farkost. Och för Star Captain Freddan är integrationen med den främmande tekniken inte helt självklar. Skitbra. Väl i väg. Yeah. Ja, så går det ganska bra. Du måste ha en viss fart alltså. Ja, det känns... Det är bra hastighet som Fredrik här. Bromsa han till lite grann och känner pulllaget. Titta nu dit du ska, Freddan. Yeah. Det är grejen. Freddan håller på att acea den här banan när han gör en grav missbedömning av väglaget. Bägge granarna. Och den självkritiska analysen, ja, den är skarp och direkt. Fan, där ska jag styra istället. Det ser så ut, det är något sånt, ja. Definitivt, ja. Som så ofta rusar vi människor från misstag till misstag och Freddan är inget undantag. Det känns som helvete. Okej. Men han ska inte köra som helvete. Julen är förstörd. Men inget ont som inte har något gott med sig. Och Freddan, ja, han har något att säga. Jag kan ju säga det till alla tittare här. Att kör ni på halt väglag så håll hastigheten. För att har man ingen kontroll då kan det bli en massa olyckor. Men var det läskigt? Ja, alltså det var ju bara en simulering så det var ju inte läskigt för det sättet. Maria, som alla andra dagar bara har frågor till sonen Gianni, kommer den här dagen istället med svar. Det är massa snö och skit på rutan. Nej, det är inte snö, det är is. Men? Ser du bra eller? Om jag ser bra ut. Mm. Om jag ser bra ut. Nej, du ser inte bra ut, men om du ser ut bra. Ja, jag ser jag ser bra ut. Jag ser ut bra. Jag sa, jag ser bra ut. Ja. Mm, och för att få ett slutgiltigt svar på den frågan dras även produktionsteamet in i konflikten. I den risk att det ramlar här, om jag ser bra ut eller ser jag ut bra? Ja, du ser bra ut. Ja, då vet vi. Och kan gå raskt vidare till nästa problem i kupén. Ettan i. Men jag får inte in. Nej, i med ettan också. Jag får inte i den där. Men skit inte då, för då åker vi utan ettan då. Men hjälp mig då. Nej, men... Så. Är den i nu? Ja, nu är ettan. Om en växelspaken numera permanent fixerad i klimatanläggningen så rör sig bilen till slut framåt. Det här går ju jättebra för Maja. Ja, visst. Bra flyt. Oj, jävla vagnjävel. Så kan det vara. Blir ingen god jul där heller. Nej. Mm. Äkta paret Jamie och Samantha hade grävt djupt idag och bestämt sig för att försöka samarbeta i den här övningen. Vilket de inte skulle ha gjort. Kör där! Ja, men kör där nu. Men det var en helt ny... Helt ny variant. Gud, man. Att du körde fel är en sak, men du välte ju. Körde inte på några paket i alla fall. Nej. Efter ett otal konflikter mellan mor och dotter har Wenke och Jennifer valt att på juridisk väg försöka få bukt på problemen. Jennifer har ingått ett kontrakt att idag ska lyssna, lära, komma ihåg och inte vara för dominant. Det är och så att tror jag... du inte skulle prata så mycket. Just det. Så då stannar vi där. Nu då? Vänster. Och den här, ska vi säga lite mer affärsmässiga relationen mellan mor och dotter visar sig vara väldigt effektiv, men inte helt perfekt. Nej! Men det gick ju bra. Mm, det gick bra. Andreas, som var mest upptagen med att klia sig i näsan under juryns genomgång, har ändå lyckats få med sig den viktigaste informationen. Då sa de att ja, jag tappar bort dem lite. Jag tänkte på annat, men att de menar ju att jag ska ta mig från A till B. Intressant, för det är just det som är det stora problemet för Andreas. Åh, oh, shit. Alltså, den väger ju ingenting. Men Andreas, sluta. Vad gör du nu? Ta det lugnt här då. Gud. Du gasar så mycket, kör försiktigt. Så, det räcker. Shit! Se! Men sluta gasa så mycket, Andreas. Ja, men den här kopplingen som inte... Jävlar, fick köringstopp. Oj. Där fick var vi en liten
Motorstopp. Motorstopp, det där. Ja, vad jag blev lycklig när ni har lärt er den rätta terminologin, grabbar. Ja. Men hur kan du... Och här någonstans slutar vi titta på en halvkörning och får istället bevittna en lektion i något betydligt mer grundläggande. Den är ju helt... Jo, men du behöver inte släppa upp kopplingen så hårt. Nej, men jag släpper den inte upp. Den väger ju ingenting. Men du behöver inte gasa. Nej, men jag tar ju inte i någonting. Jag släpper ju bara av. Men du håller ju på så här, Andreas. Så, men nu, här kan du ju köra. Ja, annars jag ska bara komma rätt. Ja, men allå, du behöver inte... Alltså, du kan köra på ettan fast du gasar hela tiden. Ska jag köra på ettan? Ja, men... Ja, så som man kör bil. Du behöver ju inte sitta och liksom... Kör. Men håll lite på med kopplingen. Nej, men ja... Bilen är död. Men kan du släppa, kan du sluta, alltså att du slutar sitta med kopplingen utan håll bara på gasen? Ska jag släppa kopplingen helt? Men hur fan kör man en bil? Men släpp kopplingen, ja, så, okay. Och gasa. Ja. Så, wow, grattis. Jävlar! Ja, till slut kommer Andreas från A till B. Oj, jag är i mål i alla fall. Eller? Var det sen till punkt C. Har jag missat något, eller? Jag inte vad han ska ta vägen riktigt här. Och punkt D. Ska... Om hjulen är upprätade så åker man rakt fram. Till skillnad från Andreas så lyssnade faktiskt Fia under juryns genomgång. Och det här hörde hon. Jag skulle inte röra ratten och det blir halt. Så jag tänkte om jag inte håller ratten alls. Du tänker släppa ratten? Ja, och har de rätt fram så. Alltså jag skruvar ju dit om så. Ja, man skulle ju kunna tro att det där bara är något som Fia säger lite på skoj, men... Alltså nu var de helt rakt. Ja, men du kan inte bara inte röra ratten. Är det halt så skulle man lägga fan i ratten. Du skulle inte hålla på och vrida på ratten så mycket. Nej, och nu är det rakt. Gasa. Genom den första kurvan så lever Fia inte som hon lär och använder ratten. In där. Vad ska jag sända? Där. Men bättrar sig i nästa. Mm. Ja. Du är värdelös. Nej. Åh, oh, satans jävlar, de skulle ju vara framåt! Där! Hur fan kan man göra så att däcken ska vara framåt och så är det halt i en sväng? Nej, ratten är en klurig historia. Åh, gud! Men bromsen funkar. Jag klarar det! Som en käpping. Dags för Gabbe och Sillen. Tack, ja. Gabbe deltog också vid juryns 20 minuter långa genomgång och han summerade hela så här. Jo, visst var det såklart. Jag skulle titta på punkt B och köra. Det låter inte avancerat. Nej, det där låter nästan för enkelt. Kan vi köra nu då? Nej, men vänta. Alltså, vi måste prata om det först. För du vet, det är... Oj! Oj, shit, vad gör du? Det är bara... Back. Duktig du var! Back. Efter två kurvor lär sig Gabbe att den vita presenningen är snorhal. Och i den sista kurvan, ja då kan man nästan ana att övningen har gett resultat. Och det får vi väl vara nöjda med. Är det i frilägg? Ja, men nu är det. Jo, då. Och det här, tänk om det hände, skulle det hända i verkligheten. Och du köper den kundvagnen. Ja, men det var ju verkligen. Men jag tyckte liksom att det är barn som kommer ut. Vad gör du då? Du hade aldrig kunnat stanna. Så jag tyckte det gick jättebra. Jag har knappt kört på någonting och gick fort. Ja, Gabbe är nöjd, men frågan är... Välkomna ska ni vara till den andra akten i detta tv-drama som vi valt att kalla Sveriges värsta bilförare. Veckans andra övning tar oss till en plats där vi alla har varit, bilhelvetet på jorden. Ja, jag pratar om stormarknadens parkeringsplats. Det är lönehelg och det är fullsmockat på parkeringen utanför stormarknaden. Alla är stressade, alla har fullt i påsarna och det enda man vill är att komma hem och göra middag. För våra förare och co-drivers gäller det att lyckas ta sig ifrån sin parkeringsficka och ut från parkeringen. Men det är inte det som juryn kommer att bedöma här. Vi kommer få en liten fingervisning på var de står vad det gäller stresståligheten till att börja med.
verkliga livet så är det ju inte alltid så att alla andra människor runt omkring dig i trafiken gör helt rätt och alltid sköter sig. Så det gäller ju inte att tappa greppet för det, utan man får ju vara lugn och sansad och vänta ut folk som gör fel helt enkelt. Ja, den dolda agendan är alltså att se om våra förare kan bibehålla sitt lugn trots allt kaos runt bilen. Vi låter mamma Marja och sonen Janni börja. Och förutsättningarna från start är i alla fall goda. Älskar dig. Du får dra i backen. Ja. Så. Ja. Handbromsen. Så. Så. Ser du något i speglarna nu då? Jag ser en bil där borta och andra där borta. Du måste ju berätta om du behöver hjälp eller inte. Jag behöver hjälp efter snart. Vänta. Och du, hon såg inte bilen. Nej, hon har ingen aning om att det har kommit en bil där. Nej. Och nu tror jag hon säger, var fan kom bilen ifrån? Ja, han tror att. Nu har du en bil där bakom. Vilken jävla bil? Ja, men titta i speglarna. Men varför kommer du dit för? De tutar ju på oss. Det är inte första gången i mitt liv. Nej, Marja som har många års vana vid att vara en bromskloss i trafiken, hon låter sig inte provoceras. Ja, men hallå gubben. Tack. Är det gott med glass? Du måste ha koppling och backa. Ja, så länge det stora lugnet Janni sitter bredvid så går det bra. Men kanske är hon lite väl avslappnad. Oj, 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 oj. De kan inte köra på en kundvagn med ett barn. Träffa Janni. Och straffet för det där är en osannolikt irriterad bilist som också vill förbi Marja. Ja, men vad gör du nu då? Fortsätt. Nej, inget får Marja tappa fattningen och ganska snart så är hon fri från parkeringen. Om man bortser från det påkörda barnet så klarar Marja övningen galant. Förlåt, lilla tjejen. Nästa par har några riktigt usla övningar i bagaget, men idag kanske det vänder. Jag hoppas att de har lärt sig någonting av sopandet de fick göra som straff förra veckan. Vet du, jag är övertygad om det. Jag tror att det här kommer gå jättebra. Ja, jag tror de kommer vara lugna och fina och, ja, och inte... Ni har helt fel. Nej. Jag tror på riktigt att det här kommer gå jättebra. Mm. Och titta. Nej, men jag ser ingenting. Men vänta, vad fan, det kommer en bil där in. Men vad fan gör den där? Hur ska jag kunna veta det? Den dåliga nyheten är att Gabbe faktiskt redan efter 1,3 sekunder tappar förståndet. Den goda är att han faktiskt än så länge står helt still. Nu ska inte jag stå bakom där, för nu har Gabbe blivit lite uppretad tror jag. Ja, men det här är omöjligt att köra ut här. Jag ska fan köra på människor. Nej, men det ska du inte. Men titta, det är en jävla massa bil där. Käften! Kolla vad hon gör, mamma! Yeah. Har du något problem? Flytta dig nu! Ja, oh, yeah, yeah. Nu har jag tappat det. Jag är jävligt irriterad! Gå ut och få något. Helvete! Helvete! Men hallå, men du kan inte göra, men det är du som kör iväg! Kör iväg härifrån! Jo då, där kom det sista. Nu är han arg. Jävla irriterad på den jävla övningen. Din stresstålighet, hur tyckte du gick med den? Ja, jag blev lite irriterad för att folk börjar springa runt här och bete sig illa. Tuta och skrika, slå bilen. Ja, jag tyckte ju att du började väldigt bra. Jag slutade gick, också. Ja, nej, där håller jag inte riktigt med. Käften! Flytta dig nu! Jag är jävligt irriterad! Så förbannad, det var länge sedan jag har varit sist. Ja, men det var inte bara Gabbe som hade svårt att hålla humöret i schack. Movie fucking car. Vad fan, en jävla barn, vad är det för... Men ser ni att jag försöker backa? Men backa inte då, för att det är en människa bakom. Ja! Kör, backar du lite hit. Men shut up. Ska mig... Nej, för fan! Ja! Men sluta skriva! Ja! Kan du backa? Nej, nu tappar hon det. Men juryn lyckades ändå vaska fram några guldkorn i den här sörjan av vredesutbrott. Ja, men jag ska! Och fräcka engelska ord. Fuck you! Summa summarum så måste jag säga att jag är faktiskt nöjd med dig. Du höll ihop det någorlunda. Du körde inte fortare än vad du klarade av. Du valde att inte lyssna på Samantha om det nu var så att det hjälpte dig. Och du klarade övningen. Dags för Johannes och Sven. Ja, det är parkeringarna, vet du fan. På Gotland behöver vi inte parkera så ofta, så ställ oss lite vad vi vill. Så jag
bra på det här inte, nej. Okej, bra. Sven, vad har du på huvudet? Min flickväns mössa. Jag fick den av henne. Lite gay kanske. Men det är inte, nej, jag känner mig inte gay. Lite gay. Oh. Johannes, som gärna sätter ordet rally framför Kalle när han beskriver sig själv, kan väl knappast ha någon nytta av sin sladdteknik i den här övningen. Men då tror man fel. Jäklar! Perfekt, stand. Han ska förbi. Ja, det fixar ja. Han kör in i det, fan. Oj! Vad fan har du fått på mig? Jo, det låg. Oj. Kör han på dig där? Ja. Det vi bevittnade just här nu var en smitning, hörni. Ja, faktiskt. Ja, Johannes, jag tror att juryn har någonting att säga. Vanligt folkhyfs är ju att stanna och be om ursäkt om man har kört på någonting och kanske kolla skadan på sin egen bil om man nu är rädd om den. Ja, men jag tyckte det var en liten touch bara. Oj. Det där lär inte bli ett plus i protokollet, Johannes. Om det är någon av er som har mött Wenke på en parkering förut så vet ni hur det brukar gå till. Har jag sett en plats så ska jag ha den. Och är det någon annan då som har tänkt sig att ta den platsen så går jag jag flyr bort och så berättar jag och säger att här är jag tänkt att stå. Så jag ber vänligen att du flyttar det härifrån. Då vet vi. I övrigt har Wenke förberett sig väl för uppgiften. Idag har jag mina vanliga gummistövlar som jag hoppar med när jag är ute i stallet eller ute i blött väder. För dig är det väldigt viktigt att vara piffig. Jag tycker att det är lite en extra glöd till livet. Jag menar, det är väl roligare att vara lite piffig än att ta på sig en säck. Eller så är det en åldersnoja. Ganska omedelbart så begår föraren i den lilla turkosa bilen ett fatalt misstag. Jag tog han min plats, den jävlen. Och sen blir det liksom som det blir. Har du koll på allting runt omkring? Har du koll på allt? Jag har koll på alltingen. Mamma, nu kör du på vagnen. Herregud. Men idiot! Stick! Jösses, vilken krutgumma. Ni skrattar. Jag tror jag blir lite orolig faktiskt. Man blir nästan lite rädd. Stanna. Det gick inget bra. Nej, det gjorde det verkligen inte. Nej, det gick skitdåligt. Det här glömmer vi bara. Ja, vad hände? Ja, precis. Jag får väl helt enkelt se vad jag kan göra för att hjälpa honom. Det vet man ju inte på förhand, utan det får vi se när det kommer. Bland annat så kan han hjälpa mig att hålla koll. Får bli det. Ja, Fredan och Martin har inte lämnat något åt slumpen och strategin för att lyckas är solklar. Ja. Vi ska ju backa ut den höger och så vidare. Nej, vi backar rakt ju. Okay. Sen bara kör vi ut den så till vänster. Det kanske man kan göra. Det är väl nästan smartare att backa. Mm. Du har nog rätt i det, faktiskt. Dags att sätta planen i verket. Åh, jävlar. Då kommer en bil eller något. Men han som skulle backa in där och köra ut bara. Hur ska det gå nu då? Ja. Då gick den planen åt som beräknat. Ja, vi får lösa den då. Jag ser. Med den fina planen i spillror får tvillingarna göra precis som alla andra. Och precis som alla andra så har även Freddan en gräns. Nu kommer en här som går runt mig. Ja, nu har vi någon som gör någonting där. Ja. Nu ser jag ingenting jävla imma. Men han kan köra fram lite, varför gör han inte det? Ja, nu kan han inte köra fram längre. Okej, nu har vi en bil där. Stopp! Människor är så stressade. Det händer väldigt mycket här, men ändå tycker jag att Fredrik är iskall. Det jag kan se härifrån. Ja.
Stressade människor. Fy fan vad jag hatar stressiga situationer. Och det kom mer. Jävla människor. Och mer. Varför kunde inte alla bara vänta på att jag körde ut? Och så skulle jag kört ut och sen skulle alla ta det en efter en. Och så skulle det vara lugnt. Istället för att stressa. Ja, skitsamma. Nu är vi igenom. Men jag hatar såna här situationer. Verkligen. Det är bland det jävligaste som finns. Ja, Freddan är rosenrasande och nu ska någon betala för det här. Varför slängde hon glass på rutan? Vad taskigt. Ja, det var ju lite oschysst. Det borde man ju kunna bli åtalad för. Sen när du väl tror att det är dags, ja, då kommer en silverfärgad bil. Ja. Med en ganska aggressiv förare. Ja, som kommer ut och slår på hela. Det borde man ju kunna bli åtalad för. Ja, det tycker jag. Det borde man väl kunna bli. Så gör man inte. Nej, det gör man inte. Jag har inte fått någon uppfostran den där killen. Nej. Välkomna tillbaka till Sveriges värsta bilförare. Vi har alltså 8 av de absolut värsta förarna i Sverige med oss. Och nu ska vi se hur de har det med sin pedalhantering. Och därför har vi byggt den här. När man väl är uppe på vippbrädan så handlar det om att få den i balans genom små förflyttningar framåt eller bakåt. Och för att bli godkända ska våra förare lyckas hålla vippbrädans ändar i luften under minst 5 sammanhängande sekunder. Alltså, jag repeterar. Kör upp. Oops. Hitta balansen. Stå still. Och sen köra ner. Bilglädje! Bilglädje! Vi låter Sveriges kanske mest nervösa förare börja. Och man kan ju undra om Fian verkligen förstått vad som väntar bortom de gula tunnorna. Satan! Nej, hon släpper ratten. Det gör hon det varje gång. Varför gör hon det? Borta. Vad är det hon inte vill se? Jag vet inte. Är jag uppe på? Nej, vi är bak igen, Fia. Ja, men fattar du liksom hur det är att stå där uppe? Ja, men jag sitter väl i bilen också. Gasa. Stopp. Efter 3 försök så bestämmer sig Fia för att strunta i det här med att vara rädd. Nu ska hon över. Och kanske tar hon i lite för mycket. Mamma, titta hur vi står. Vi står ju upp och ner. Det här måste vi jobba på lite, Fia. Ja. Det är mer troligt att det smäller om du släpper ratten och håller för ögonen än om du håller i ratten och tittar. Kan vi köpa något gosedjur eller någonting? Mm, du är mitt gosedjur. Kom hit nu. Jag är ditt gosedjur. Ja. Ja, det här är en övning som ställer höga krav på pedalhanteringen. Så det är absolut ingen dum idé att gå igenom vilka pedaler som gör vad. Alltså, vänta. Den och den. Ja. Inte den. Jo. Du ska... Men just nu så står det lite stille. Och det kan du ju göra ibland. Du ska aldrig släppa kopplingen. Nej. Dragläget. Ja, just det. Men alltså, inte jag ska bromsen. Inte bromsa. Jo. Nu åker jag ska stå still i 5 sekunder. Nej, då är det bättre. Om jag bromsar, ja. Då är det dragläge. Dragläge, det är där var den står parallellt. Nej. Oj, vi måste starta också. Ska jag ettan, tvåan? Nej, ta ettan. Lite mer fart. Ja, Wenke kör för långsamt. Nej, du måste ha lite mer fart. För kort. För fort. Nej. Och hela tiden är det så nära. Det var nära. Det var så nära där. Så nära kommer jag aldrig att vara i hela mitt liv. Alltså, jag var ju så nära. Så du var nära. Jag vet. Var ju så nära. Nej, men det var ju inte så nära eftersom du... Jag var så nära. Och jag var så nära. Så nära. Så nära. För det var nära. Ja, förväntningarna på Andreas inför just det här momentet är ju inte direkt skyhöga.
pedalhantering. Det är ju en av hans största svagheter här i livet. Det har väl varit liksom ett av de stora problemen jag har överhuvudtaget. Att det blir lite hackigt så här. Ett faktum som inte gör Mikaela ett dugg lugnare när det nu har blivit dags att bestiga rampen. Så, stanna. Stanna. Fy, vad äckligt. Vi kommer välta med hela bilen. Ja, men... Nej, vi kommer välta bakom Andreas. Snälla. Nej, åh, vad synd. Nej. Okej, vänta. Men rulla bak. Rulla bak. Okej. Jag tar det här. Ett försök till så kommer jag greja här. Varför inte så mycket? Inte så mycket. Nu, en. Ja. Den stannar ju bilen. Åh, han fick stopp igen med dig. Han fick stoppa torska på så här kärring. Nej. Motor. Nej, men han dog ju den där jäveln. Och så ner med kopplingen. Och... Nej, men nu är det ju ingen chans ändå. Vad gör vi nu? Ett, två, tre. Ah! Okej. Det där gick inte bra. Vi bryter där. Gud. Ja. Man måste ju vara en sjuhelsikes matematiker om man ska veta exakt vart man ska stanna första gången man kör på den. Precis. Ren jävla fysik. Det borde vara att man sätter en tyngdpunkt. Men man ser ju, så är det beror lite på bilens vikt och var masscentrum ligger och lite sådana roliga. Jag vet alltså. Ja, i teorin så ska bilens masscentrum befinna sig rakt över rampens masscentrum för att uppnå balans. Jag stoppar inte. Nej! I praktiken så skulle Freddan ha lyft sin högerfot och flyttat den till den stora pedalen i mitten. Jävla skit. Ja, då skiner ja. Ja, det var roligt att jag var nära, men nära skjuter ingen hara som det heter. Så är det ju. I Jamie och Samantas kupé är stämningen ungefär som vanligt. Men det hindrar inte Jamie för att visa precis hur det här ska gå till. Nu då, kom igen. Sluta! Och nu lyfter den. Det är allt vad vi har, det tutas, det flaggas. Det gick bra, andra gången. Ja, och firandet fortsatte sen långt in på småtimmarna. Du skulle få fasta och hoppa och köra ner i bilen för att flyga. Det är lugnt, det här fixar vi. Det är lugnt. Ja, visst verkar det oerhört lugnt i bilen. Ja, du ska ta det lugnt. Ja, det är lugnt. Ta det lugnt. Okej, nu. Ja, det där kan ha sett ut som ett misslyckat försök. Men bagageluckan är i själva verket bara första steget i en teknik som ska komma att bli känd som det gotländska jucket. Den klassiska gotländska jucktaktiken firar triumfer i Sveriges värsta bilförare. Bra, Johannes. Ja, mycket bra. Ja, den funkar ju. Innan vi släpper loss Gabbe och Sillen på rampen så hinner vi med lite kuriosa. Ja, vi träffades genom bekanta. Och sen efter en härlig utekväll. Spydde lite höger och vänster och sen dess har vi faktiskt gjort samma sak varje helg. Så är det. Jag älskar honom för att vi aldrig kommer överens om någonting förutom när vi är ute och spyr. Helvete vad det ser högt ut. Ja, fy fan. Men nu, lyssna försiktigt. Du ska stanna i mitten. Men vad gör du? Fan! Varför lägger du ut från den? Ja, men ta och putta lite sats. Så, och sen så bara, stanna. Kör! Ser du
inte! Stackars bil! Efter en misshandel som pågår i flera minuter gör Gabbe äntligen slut på bilens lidande och har ihjäl den. Ja. Hej då, bilen. Den var i luften när du bara hoppade av och slog i. Och sen lät det konstigt. Nej, det här blev inte godkänt, men Gabbe sörjer inte för det. Jag är rätt så stolt över mig själv. Jag har varit där uppe i 5 sekunder. Nästan 5 sekunder var. Skit på dig, det var 5 sekunder. Ja, 4 sekunder. Och det gick jättebra. Ja. Välkomna tillbaka till Sveriges värsta bilförare och övningen vittbräda. Vi lämnade handlingen när Gabbe just mördat den enda fungerande bilen vi hade. En förare återstår och med hela kaffekassan nu investerad i en ny bil så säger vi lycka till, Maria. Gasa så inte varva inte sönder motorn. Nähe. Och vill ni veta hur man på bästa sätt klarar den här övningen? Ja, då kan ni byta kanal. Det rokar inte. Men om ni däremot undrar hur det går till när man förstör en koppling på mindre än 25 sekunder. Varsågoda. Lite mindre gaser. Inte riktigt så mycket gas. Du, inte mer gas, inte gas så här. Jag kan säga att röken där, det betyder att den inte mår så bra. Ja. Den bilen är död. Har gjort sitt. Ja, jag tänker. Ja. Vi gick ju igenom det här, Maria, med gasen som är kraft under dragläget och fart på över. Vi lyckades ta sönder bilen. Men vi är försäkrade, va? Vecka 2 är till ända och nu ska domen falla över våra förare. Vem är sämst? Vem är bäst? Och kommer någon att skickas hem? Dags för veckofinal. Andra veckan av Sveriges värsta bilförare kommer att gå till historien. Alla våra deltagare har kört exemplariskt. De kör lugnt, de kör tryggt, de kör säkert. Och hela gänget förtjänar att åka hem idag med körkortet tillbaks. Nej, så är det naturligtvis inte. Hur har det egentligen gått, juryn? Ja, det har ju varit bättre än förra veckan. Men det säger ju egentligen ingenting. Det har ju varit väldigt speciellt att se hur ni har agerat i de olika situationerna som vi har ställt er inför. Det finns liksom ingen logik i det som händer och man vet aldrig vad som ska ske. Det våra deltagare tävlar om här, förutom att slippa titeln Sveriges värsta bilförare, det är den här bilen som är snäll både mot miljön och mot plånboken. Vilka av er, jag vill att ni sträcker upp handen nu, vilka av er känner att ni är värda att åka hem idag? Med bilen? Är det alla utom Fredrik som räcker upp handen? Då är det väl så, Fredrik, varför räcker du inte upp handen när alla andra gör det? Jag tycker att jag behöver lite mer övning innan jag ska åka hem faktiskt. Det tycker jag. Jag tycker att jag lär mig rätt mycket på det här, så att lite till skulle jag gärna vilja ha faktiskt. Med ett par undantag så är du den enda realisten i sällskapet som jag ser det. Juryn, eran uppgift är att utse någon i det här gänget som har gjort mest framsteg och någon som har varit sämst, det vill säga veckans bästa och veckans värsta. Hur har det gått? Jo, det har gått bra. Vi har gjort just det. Mm, det har vi gjort. Om vi börjar med veckans värsta, så är det en person som visar brist på omdöme. Och när man då släpper ratten och när man då håller händerna för ansiktet, när det händer massa plötsliga saker i trafiken, det är inte okej. Sofia, du har blivit utsedd till veckans värsta förare. Nej, jag har ju varit så jävla duktig den här veckan, jag. Ja, men jag ska! Stå stilla. Du är värdelös. Och du lyssnar på Emmas råd? Ja,
När jag hör henne. När du hör henne? Ja. Det här är ju intressant, tycker jag. Väldigt spännande. När hör du henne? Lite i början, sådär när vi, innan vi startar bilen. Och vad händer sen när ni startar bilen? Sen skiter jag nog vad hon säger. Till Fias försvar kan vi faktiskt säga att stress kan faktiskt blockera både syn och hörsel. Helt vetenskapligt. Så att, så kan det vara. Så jag är lite vetenskaplig. Nu har du gett henne den perfekta ursäkten här för hela serien. Får hon något pris, Fia? Ja, det är så här. Du ska inte gå helt lottlös härifrån, utan du ska få låna en dammsugare. Vi har ju rätt många bilar här som du ser som behöver fixas till och städas invändigt. Så jag tycker att du och Emma kan hjälpa oss med den uppgiften, så du ska inte vara jätteledsen för det. Grattis Emma, grattis Fia. Du kan ju ställa ner dem. Det var veckans värsta det. Jag är glad att du tar det med så bra humör, Fia. Eller hur? Ja, då tar vi någonting som är betydligt roligare, nämligen veckans bästa. Ja, och vi har hittat en förare som vi tror på. Vi ser nämligen att den dåliga körningen hos den här föraren beror nog faktiskt inte på tekniska okunskaper och brister, utan här är det relationen och kommunikationen med co-drivern som det handlar om. Jamie! Veckans bästa, Jamie! Kom, Jamie! Grattis, du är veckans bästa. Tack. Ja, då tror jag att Jamie står här och funderar på precis samma sak som jag funderar på. Nämligen, nog för att han är veckans bästa, men kommer han åka härifrån idag i den här sprillans nya bilen? Jamie, du kan ju hantera en bil och du har ju en hyfsat lugn trafikrytm. Och du kör ju rätt bra bil, men... Och så kommer Samantha ibland och stressar upp dig, och det är liksom mera er relation och kommunikationen mellan er som går snett, och det gör att du blir en sämre förare än vad du skulle ha varit annars. Men vi är ju överens om att... Nej, det är klart han får bilen. Han får bilen! Ja, han får bilen! Här. Körkort. Nycklar. Och här kommer Samantha också, glad som en spelman. Nu står där nere. Det är bara att köra hårt. Ja, redan efter 2 veckor var det alltså dags för vår första deltagare att åka hem med det finaste priset. Nu är de bara 7 stycken förare med co-drivers som alla kämpar om att inte bli Sveriges värsta bilförare. Tack för att ni har tittat. Vi ses om en vecka. Jag är bara överlycklig att ingen utav oss och kameramännen blev överkörda. Ja, den kommer att köra ström idag.